Jag tycker det är jättejobbigt att möta unga människor i hemlöshet. Det kan skapa en känsla för mig av hopplöshet och uppgivenhet. Och det berör mig väldigt mycket. Jag vet vart de kan hamna någonstans. Det finns många som är beredda på att fånga upp de här som kan göra att de hamnar i ett beroende eller psykisk ohälsa. Det blir lättare för oss om vi träffar dig, för det kan vara mycket svårare att ha det per telefon. Och allting som vi säger kommer och det kommer vara sekretess på, vi kommer inte föra det vidare. Vår uppgift är att vara i det offentliga rummet och att möta de hemlösa där de befinner sig, på deras samhällsarena. Det är vår uppgift att ta oss till dem och inte dem till oss. Jag tycker att det är en jätteallvarlig situation. Det här är en grupp som vi vet ökar idag. Och det är jättesvårt därför att jag inte vet vilka de är när jag är ute på fältet, för de syns inte. Hej, jag sätter mig här lite bredvid dig. Jag förstår att det är någonting som känns skitjobbigt. Det vi kan göra för dem är att om vi får kontakt, vi kan motivera och vi kan informera och tala om vart man kan få hjälp, hur den hjälpen ser ut, och sen kan vi bara försöka jobba på att de också kan ta emot den. Jag gör det här därför att jag vet att jag kan göra skillnad för människor. Och jag gör det här därför att jag vet att jag kan hjälpa människor i hemlöshet till en annan situation. Vi behöver synliggöra den här gruppen. Vi behöver ett ställe som inte är för vuxna. Vi behöver ett ställe som är för unga. Någonstans dit man kan vända sig utan tvång. Vi vet inte vad de bär på för historia. Och av någon anledning har de hamnat där de är. Och det är någonting de oftast flyr ifrån. Och då behöver man känna sig trygg.